Har du målat dig nu? Han ser mig där. Ja, nu skulle mamma ha haft en stor spegel. Det är ju härlig. Ja. Tänk när farfar sen har bränt ut detta på en DVD. Du kan få så sitter du och tittar och så säger du: mamma, vad gör jag där? Målar jag mig? Ja, det är ju påsk, man ska ju vara målad då. Pappa. Ja, pappa, vad gjorde han? Det kan man. Han skulle gå och göra någonting. Ja, han är där inne. Pappa. Ja, pappa är där inne. Nu får du på högt, man ska höra. Pappa. Pappa. Ja. Han hörde dig. Pappa. Pappa. Jag lurde på. Tror vi ska vänta lite, gubbe. Ja, det. Vänta lite grann. Pappa. Han har inte ätit upp en lillebarn. Mm. Så det var han nog länge för dig. Ja. Mm. Vänta! Vänta lite. Du mitt hör upp. Mitt i magen. Hick. Mitt i magen är sakta. Ska vänta lite. Vem ska tvätta dig? Nej. Ska pappa tvätta dig? Ska pappa tvätta dig? Har du fastnat i munnen? Ta och drick lite vatten. Ja. Var det seg? Nej. Ja, men nej, ja, det kan ju bli. Ta lite mjukt så kan man lite sådana. Mm. Vad var du med? Jag räcker. Har du någonting där, va? Jag mäter att äta. Jaså. Mm. Jag äter. Jag gick och filmade dig. Tjena mors. Tjena. Och så ska han visa magen. Vill du visa magen? Mm. Ska du det? Jag höjer. Höjer, det var kallt ute när hon öppnade dörren. Mm, ja. Isak, här var ju en fin bil i den Thank you.
Vem var det? Och sen när hon hade med Emma för hon skulle visa henne, kom det här då. Vad tog det var? Så. Yeah.